Så nästa steg här är att införa inversen till sinus, arc sin x. Och idén är egentligen samma som för arc cos. Och det gjorde vi i en tidigare video. Vi införde arc cos. Och jag tänkte göra på motsvarande sätt här. Så att jag gör det lite snabbare i den här videon. Vill ni ha det lite mer grundligt så gå och titta på videon om arc cos. Men idén här är samma. Så vi har ju samma problem med sinus som cosinus om vi ska införa en invers. Så grafen för sinus, den ser ut någonting sånt här. Om jag gör en snabb skiss. Så vi har någonting som pendlar mellan minus 1 och 1. Och problemet är helt enkelt att vi kan inte införa inversen direkt som den ser ut. För inversen så ska jag starta på y-axeln och så ska jag läsa av på x-axeln. Men då har vi ju flera olika möjligheter här så vi kan inte införa en invers direkt. Så idén är samma som vi hade för cosinus. Vi skär bort stora delar av sinuskurvan så att vi får någonting som vi kan bilda inversen till. Så det jag tittar på då, det är följande. Och för cosinus så tittar vi, då skar vi bort allting utom intervallet 0 till pi. Men för sinus så tittar vi bara på intervallet istället för på intervallet mellan minus pi halva och pi halva. För däremellan så ser kurvan ut någonting sånt här. Och då har vi en invers. Så vi har bara ett x-värde för varje y-värde. Så det här är y lika med sinus x begränsat till intervallet mellan minus 90 grader och minus pi halva och pi halva. Och då kan vi införa en invers. Så startar jag med ett värde y0 här så har jag precis ett x-värde. Och det är det här jag kallar för arc sin av y0. Så då inför vi inversen. Och precis som med cosinus så kan jag uttrycka vad jag menar med arcsin av y0 i ord. Så arcsin av y0, det blir en vinkel. Så det är den vinkel. Och den ska ligga i rätt intervall. Den ska ligga mellan minus pi halva och pi halva. Så i intervallet mellan minus pi halva och pi halva. Som om man tar sinus av den. Blir y0. Så då har vi uttryckt det i ord. Och låt mig ta ett exempel. Så vi tar ett exempel. Så anta att jag ska beräkna vad är arcsin av minus 1 genom roten av 2. Så arcsin minus 1 genom roten av 2. Och låt mig då kalla den här för x så länge. Så arcsin minus 1 genom roten av 2, det vill säga x. Det ska vara en vinkel som om man tar sinus av den blir y0. Så om man tar sinus av vår vinkel arcsin, det vill säga x, så ska den bli y0. Det vill säga minus 1 genom roten av 2. Så det jag vill göra är att lösa den här ekvationen. Och den löser vi på vanligt sätt här. Så jag skisserar en enhetscirkel. Minus 1 genom roten av 2, nu är det sinus. Och den ska jag läsa av här. Så då har vi minus 1 genom roten av 2. Och vilka möjligheter har jag då för sinus? Ja, jag har dels den här vinkeln och dels den här vinkeln. Och vi ser här 1 genom roten av 2. Det känner jag igen här som en standardtriangel. Så här har jag vinkeln minus 45 grader. Så det är minus pi fjärdedelar. Men den här vinkeln då, den beräknar jag som pi minus den andra vinkeln. Så det är pi minus minus pi fjärdedelar. Som är 5 pi fjärdedelar. Så vilka lösningar har jag till den här? Jag har ju att antingen är x minus pi fjärdedelar. Eller så är x 5 pi fjärdedelar.
Och sen får jag lägga till heltalsmultipler av 2pi. Så här har vi alla lösningar till denna. Men precis som med cosinus, nu är vi bara ute efter de som ligger i rätt intervall. Och nu är intervallet minus pi halva till pi halva. Så observera här, jag har ett annat intervall för sinus. Det var ju för att jag ska få kunna bilda inversen. Jag hade inte kunnat ta som i cosinus intervallet mellan 0 och pi. Då hade jag fortfarande haft problem. Så då ser jag här, vilken ligger i rätt intervall? Ja, det är bara minus pi fjärdedel. Så det är endast minus pi fjärdedelar i rätt intervall. Så det blir svaret minus pi fjärdedel. Så då har jag min axel. Låt oss titta på grafen för axeln också. Så grafen för axeln, ja då utgår vi från grafen för sinus där vi har klippt bort de här delarna då. Så vi tittar på sinus mellan minus pi halva och pi halva. Den ser ut så här. Och minus pi halva, vi hade minus 1 och vi hade 1. Och jag tänkte, istället för att spegla i linjen i lika med x, så tänkte jag göra så att jag byter plats på axlarna. Så jag flyttar ner y-axeln hit och x-axeln upp hit i ett första steg. Så det jag får då, det är alltså, då har jag x-axeln där, jag har y-axeln där. Och så låter jag grafen följa med. Så det som händer då det är att jag har någonting som ser ut så här. Och här har jag minus 1 och här har jag 1. Här har jag pi halva och här har jag minus pi halva. Och sen för att få det på korrekt håll här så y-axeln vill jag ska peka åt höger. Så jag får spegla allting i x-axeln. Rotera runt ett varv. Så min slutgiltiga graf för axeln den kommer att se ut så här. Så då har vi y-axeln där, x-axeln där och då får jag någonting som ser ut så här. Jag går från minus 1 till 1 och här har jag minus pi halva och där har jag pi halva. Så det här var alltså y lika med sin x begränsat till minus pi halva, pi halva. Och det här, det blir axeln. Och nu ser vi här att definitionsmängden blir minus 1 till 1. Så att y ligger mellan minus 1 och 1. Så det här är definitionsmängden. Och värdemängden, ja det kommer att bli minus pi halva till pi halva. Det vill säga definitionsmängden för det jag började med. Så värdemängden minus pi halva till pi halva.